Nu blir det Karlskogas Dostojevski, har han kallats i en recension. Lars Andersson är en av våra allra mest älskade och uppskattade författare som allt sedan 70-talet har varit en av sin författargenerations främsta prosaister. Hans senaste roman heter Nu, och utan att någon riktigt vet hur har huvudpersonen hamnat på valsedeln och är vald som SD-politiker. Det ska bli otroligt spännande att få höra Lars Andersson berätta mer om sin roman och sitt författarskap tillsammans med förläggaren Stephen Farran Lee. Och jag tycker vi välkomnar dem med en varm applåd. Där har vi den. Ja, vi får haka i med en gång här. Ni kanske hade velat ta en paus och hämta er lite grann, men det tillåts inte. Vi kastar oss vidare i litteraturen. Hjärtligt välkomna hit allihopa. Som sagt, vi ska prata med Lars Andersson, och egentligen inte bara om den senaste romanen Nu, som kom i våras, utan lika mycket om en debut som han håller på att begå som poet. Efter 50 år som prosaist nästan, så är det dags att ge sig in i poesin. Och sen också en kommande bok. Kan ge en liten hint om det, men Lars håller på att arbeta med den första stora biografin över Göran Tunström. Och det är ett arbete som vi åtminstone kan glänta lite grann på dörren in i. Så att om vi börjar med den nya romanen då, eller snarare den senaste romanen som heter Nu. Jag skulle bara vilja ta ett ögonblick här och säga att det är en bok som har fått fantastiskt fin kritik. Om man ska saxa några, så skrev Viktor Malm i Expressen att jag har inte läst en bättre svensk roman i år. Svenska Dagbladet jämför med den gamla moderna klassiken En biodlares död av Lars Gustafsson. Det finns andra omdömen, som en roman att le sig igenom bokstavligen, en tänkande, reflekterande, diskuterande roman och så vidare. Det var fantastiskt vilken fin kritik du fick, och på många ställen. Hur kändes det, om man får använda en sån här sportjournalistfråga? Nej, men det var väl mycket glädjande och stärkande. Jag hade ingen aning om hur den här boken skulle landa. Jag skrev den helt för eget nöjes skull, kan man säga. Och skrev den snabbt. Den utspelas alltså våren, försommaren 2020, och skrevs också våren och försommaren 2020. Och därmed också sagt att det finns liksom en fond av pandemi i det hela, men det är inget huvudnummer i boken, kan man säga. Det är bara en omständighet som ger huvudpersonen anledning att dra sig tillbaka i ett lantligt hus och ge fan i världen, kort sagt. Blev du som författare påverkad av pandemin, alltså mentalt på något sätt? En författare lever ju liksom i en pandemi året runt egentligen. Sitter isolerad från andra människor. Och, ja, visst. Sitter i princip med munskydd. Ja. Nej, men jag bor då sedan ett antal år i Sunne, och man kan väl säga att jag nu har för all del smittotalen stigit en hel del där på sista tiden. Men annars så kan man väl säga att Sunne var ganska förskonat. Det präglade liksom. Jag var ute för inte så länge sedan i Grekland, och då plötsligt kastades man omedelbart in i en helt annan värld, alltså. Där man skulle fylla i, ja, ni vet själva, elektroniska formulär så fort man skulle öppna en dörr i princip. Men i Sunne, där var det inte många munskydd att se. Nej. Men som sagt, pandemin är ju inte, det är ju inte motivet för romanen. Den utgör en ram och en förutsättning för hur personerna agerar, kan man väl säga. Och den absoluta huvudpersonen är ju en man som heter Sten Vad.
Och han har blivit isolerad universitetslektor. Han borde egentligen stå och prata högst personligen inför och föreläsa för elever. Men nu sitter han och allting ska ske på distans. Och han blir mer och mer hänvisad till sig själv. Och det är ett möte som kanske är ett möte med komplikationer. Kan du inte berätta lite om den här Stenvad? För han både gör och tänker fritt och egendomligt på en gång. Ja, han är en ganska knepig typ. Men jag tycker rätt bra om honom ändå. Han är en sån här lite vresig gubbjävel som egentligen trivs väldigt bra med att dra sig tillbaka till detta hus som han har råkat ärva av en farbror. Och egentligen har flyttat till en gång förut, men då råkade han få en universitetstjänst i Kalmar. Det sägs inte var han håller till någonstans, det vet inte jag heller. Men han har en tjänst vid Linnéuniversitetet i Kalmar. Och han är litteraturvetare egentligen. Men tjänsten är utformad så att den heter kulturarvsvetenskap med genusinriktning, och det där har han funnit att det ger honom en plattform för att börja tänka på sin ungdoms AB Svängsta katalogna på nytt. Ett manligt kulturarv, tänker Stenvad. Och mycket riktigt, han får rejält med forskningsbidrag, för detta är något som man inte har börjat med riktigt än. Men det är hans kommande stora forskningsprojekt, är att så som litteraturvetare läsa på nytt. Den började ges ut 1948 och den kommer fortfarande troligt varje år. Är det några här som har läst? Ja, naturligtvis. Det har vi alla. Det är Skeddrag och det är Wobblers och det är Spön, ja, och det är Hasplar och det är allt man kan behöva veta. Och det är naturligtvis detta är en värld, kanske framförallt en bildvärld som jag har väldigt starka minnen av från min uppväxt. Nu är jag inte någon större fiskare, men de här ljusdagrarna och glansytorna i olika skeddrag på Naponyts sidor, de sitter liksom starkt i huvudet. Lars hade ett starkt önskemål, ska jag säga, om att försöka ha som på omslaget, framsidan, ett speciellt mönster. Jag vet inte om det var ett gäddrag eller om det var ett abborrdrag, men det blev så grällt så att man nästan, det började flimra för ögonen när man drog upp det, så att säga, i bokformat. Ja. Så att vi fick offra den idén, men men han har ju dessutom gjort något som är gåtfullt. Det har varit gåtfullt för de som har läst den som kritiker, gåtfullt för en del andra läsare också. Han har gett sig in i politiken på ett sätt som man inte riktigt kan redogöra för själv. Kyrkovalet. Och berätta lite om. Ja, den utspelar som sagt våren 20, och då var det ju det senaste kyrkovalet var 2017, och då hade han tillfälligt flyttat till det här huset, och av någon slags nyck så skriver han sitt namn på en valsedel för Sverigedemokraterna, och det visar sig att det utfaller fler mandat än vad det fanns täckning för namnmässigt, så han blir invald i kyrkofullmäktige. Sen har han då i och med hans Kalmartjänst och sådär, så har han aldrig gått på något sammanträde. Och nu när han är tillbaka i sitt hus och pandemin råder, så undviker han fortfarande som pesten att gå på några möten. Men varför har han gjort detta? Ja, det måste jag säga, det vet inte jag. Det vet inte han själv heller. Alltså. Men han grubblar en hel del över det. Och framförallt i en mejlväxling, där dyker upp en för honom okänd student som skickar honom ett mejl. Och hon har hon har lagt märke till att han har en namne som hon tror som sitter i kyrkofullmäktige för Sverigedemokraterna. Och då måste han ju krypa till korset ändå och säga att det är han och försöka redogöra lite för sina tankar som han ändå inte riktigt får fatt på. Mm. Och det där är något som han snärjer nog in sig mer och mer i sina resonemang. Men det är inte för att han är
jag vill påstå det inte för att han är korkad, Stenvad. Jag brukar åberopa det som Dag Solstad, den norske författaren, säger, att jag är inte så intelligent, säger han, så att jag kan kosta på mig att ha huvudpersoner som är dummare än jag. Och det gäller även här. Stenvad har nog... Ja, kort sagt, han lyckas inte reda ut det där riktigt för sig. Och sen, om man ska föra handlingen ett steg vidare, så lyfter han så småningom också lite grann blicken över till grannhuset och över staketet och dras plötsligt in i en någon form av socialt liv i alla fall. Mm. Ja, det är en gryende förälskelse till att börja med i en vacker grannfru. Mm. Och... Ganska ensidig. Ja, jo, verkar det. Precis. Men han får en lite faders, begynnande lite fadersroll för hennes tonårsson, och där kommer det här fisket in igen. Så det, utan att paja boken, så kan man väl säga att avslutningskapitlet försiggår till sjöss i en eka i en, på en liten sjö med denne son. Mm. Och det går inte riktigt bra, men mer behöver vi inte säga om det. Men jag undrar det här med, som du säger, det här med att kryssa in sig själv på Sverigedemokraternas valsedel till kyrkofullmäktige. Det är en man som inte riktigt begriper vad han vill eller vad han kan förvänta sig av den här ensidiga förälskelsen. Att som författare ha en romanperson som man inte riktigt förstår sig på. Det kan ju låta för någon som inte skriver själv att ja, men det vet väl en författare varför romanpersonerna gör olika val och varför de går åt olika håll och sådär. Men med Stenvad och med dig och kanske ett antal andra romanpersoner så känns det som att den där gåtfullheten är ett drivmedel för att skriva, fortsätta skriva. Att inte riktigt begripa sig på vad man själv har skapat. Det låter kanske lite egendomligt, men skulle du hålla med om det eller? Jo, nej, men det skulle jag hålla med om. Alltså, det förefaller mig meningslöst att ägna så mycket arbete som det trots allt är att skriva en roman om man har facit klart för sig. Men detta är ju också... första gången på länge som jag skriver en roman som utspelar sig i nutid. Mm. Och det skapar sin egen lilla osäkerhet, för att när man skriver om gångna tider så föreligger åtminstone något slags allmänt facit. Inte kring just romanen eller personerna där, men ändå kring den värld de rör sig i. Skriver man in sig så i nutiden så har man verkligen inte något att falla tillbaka på annat än någon slags intuition. Och det gör ju att den här osäkerheten lever genom hela romanen på ett fruktbart sätt, tycker jag. Men sen finns det ju naturligtvis kritiker och andra läsare som säger ja, men jag måste förstå, jag vill ha facit, jag vill ha varför gör han så här. Jag vet inte om det är en sån här... om det är något allmänmänskligt att man tror att författaren automatiskt kan beskriva, förklara, lägga till rätta och komma med den där slutgiltiga insikten om att den här personen gör si därför att. Jo, man ska väl ändå säga att det är en ganska... Även om Stenvads motiv för olika saker kan vara lite dunkla, så det är ingen knepig och... konstig roman detta. Det är en ganska lätt skriven roman. Den har ett lätt anslag, hoppas jag. Absolut. Och det är som sagt, som jag sa, att en roman att le sig igenom som Sandra Stiskalo skrev, och att den har både djup men också ett vad ska man säga, ett ljust tilltal på många sätt. Sen finns det ju en del inslag, och det känns som typiskt Lars Andersson att det finns kunskapskällor som du går till. Och inte minst drottning Margrethe, Kalmarunionens drottning,
som det känns som att du inte bara Stenvad utan du själv är fascinerad av. Finns som ett inslag i den här romanen. Ja, jag har väl läst en del om det och så, men det har nog mest varit så att nu har jag skrivit en roman om en intellektuell person, en universitetslärare. Mm. Och då får det inte hjälpas att han associerar och tänker kring en massa saker som inte nödvändigtvis jag tänker på varje dag. Mm. Men han lever ju väldigt mycket i en värld av böcker och bokhyllor. Han har lagt märke till att han sitter i samma hörn, i samma fåtölj förmodligen också som den farbror som han har ärvt huset av. Farbrodern var också, han var boksamlare och han har på något sätt sjunkit allt djupare in i det där bokhyllehörnet. Och därifrån når honom tankar liksom från alla dessa bokryggar. Det är normalt för en litteraturvetare, även om forskningsprojektet gäller Abu Svengstads katalog. Mm. Och det är också normalt för en författare naturligtvis att ständigt befinna sig i någon slags samspråk med alla möjliga ämnen och företeelser som man får fram ur sitt bibliotek. Han leds ju också in av någonting som denna mejlskriverska skriver till honom. Att börja tänka på kubismen och Picasso och sådana saker. Och det där leder till ganska märkliga drömmar vid ett tillfälle. När han drömmer om en kubistisk utgåva av Napp och Nytt. Alltså de här dragen och wobblersna börjar anta väldigt annorlunda drag. Men ja, det låter ju som en rätt knepig person detta, va? Men ni får väl tro Steven som har gett ut boken att det leder någonstans så småningom i alla fall. Absolut. Och som sagt, den är ju väldigt underhållande och lätt att läsa som du säger, så att där finns det inga hinder på det sättet. Sen kan man ju undra lite som läsare om man inte har läst den här boken. Den heter Nu. Det heter ju för sig brevskriverskan heter ju faktiskt Nu. Men man kan ju förledas att tro att det här är Lars Anderssons utsaga om vår samtid. Men så enkelt är det ju inte, eller hur? Nej. Men det är klart att det finns någon suggestion i det där namnet Nu. Som visar sig vara ett ganska vanligt vietnamesiskt flicknamn. En bok om nuet, därmed inte sagt att det är en utsaga om nuet. Nej. Du börjar ju dra iväg mot 50 år som författare. Du är en ung man, så det kan man ju inte riktigt tro, men hur känns det att ha veta med sig att ha varit verksam så länge? Du delar ju det med en del andra i din generation som debuterade väldigt unga, men du var ju tonåring när du började. Jag var faktiskt inte tonåring. Det påstås det. Jag började skriva måste du ha varit tonåring. Debuterade, men när du började skriva. Nej. Men vi var ju faktiskt ett antal i den åldern som debuterade samtidigt. Det är ju naturligtvis förskräckande att det snart är 50 år sedan. Men inget att göra åt. Det är förvisso sant. Men kan du känna igen den där unge författaren om du tänker tillbaka på hur han tänkte, vad han skrev och vem han var i offentligheten? Känner du igen honom i dig själv fortfarande? Ja, det är väl så illa tvungen att göra, tror jag. Nej, men jag har ju varit, även om jag då
när jag debuterade fortfarande hade lite andra planer i livet och läste saker och ting och alltså på universitet och så. Så har det ju blivit ett författarliv helt och hållet för att man har aldrig haft något långvarigt annat yrke. Och ett författarliv är en ganska egendomlig inrättning naturligtvis. Jag håller på nu då, vi ska väl komma till det kanske så småningom. Absolut. Här och försöka förstå vad jag har gjort det en gång förut när jag skrev en biografi över Tage Aurell. Skriven väldigt mycket från min sida för att just förstå i efterhand hur ser ett liv ägnat litteraturen åt när permen slås igen så att säga. Och Tage Aurell hade jag ju inte träffat, även om jag hade träffat Katrine, hans hustru, och jag kände väl hans barn och sådär. Så där kunde jag vara lite, kanske skapa min egen Tage Aurell lite grann efter eget gottfinnande. Men nu har jag då gett mig in i något värre kan man säga, nämligen att skriva biografi över Göran Tunström. Och där har jag mera hans ögon på mig, för eftersom jag kände honom rätt väl. Men det är samma sak där. Han debuterar också ung. Han var 21 när hans första diktsamling kom ut. Och att det kanske inte är särskilt intressant för andra människor, men för mig är det otroligt intressant att se hur ett liv med pennan i hand ter sig från årtionde till årtionde. Vad det är som är drivkrafter, vad det är som är återvändsgränder. Varifrån temperaturer och vinddrag och tankar och sånt, varifrån de kommer in och vad som händer med dem i denna ensamma människa med sin penna eller skrivmaskin eller numera ännu värre hjälpmedel. Så där befinner jag mig nu så att säga. Romanen känns redan lite gammal för mig. Så är det ju. Så fort den är klar så är den. Jo. Men kan du känna igen det? Jag har ju tjuvtittat lite på ett kapitel som du har börjat skissa på om Tunström just. Kan du känna igen dig osäkerhetsmoment och trevande efter en debut och allt sånt där som kommer till uttryck i det där kapitlet när den unge Göran Tunström ger sig ut i världen och börjar skriva poesi? Tycker du att det är lik dig själv? Eller var han väldigt annorlunda än vad du var i den åldern? Ja, delvis ganska annorlunda, men visst känner jag igen väldigt mycket av detta att hur det är det här att ge sig litteraturen i våld på det sättet som han gjorde, som han kanske gjorde ännu mer dödsföraktande. Och detta är ju också den sent 50-tal, då var inte jag, det läste inte jag böcker än, men jag kan ju ändå känna igen väldigt mycket av de miljöer, de frågeställningar, de litterära företeelser som han börjar arbeta i. Vad är det du känner igen då? Att en enorm osäkerhet. Varför håller jag på med detta? Och ett enormt tvång. Ett enormt tvingande. Ja, det finns liksom ingen annan väg riktigt. Men vad är det där tvånget? Jag har alltid undrat, eftersom jag ändå har arbetat mycket med författare. Jag har aldrig skrivit någonting skönlitterärt själv och skrivit ganska lite annat. Men det där tvånget, det är någonting som jag alltid har varit nyfiken på hur det ter sig. Om någon skulle säga att nej, men du kan få ett fast jobb här och här, du kommer att ha en tryggad ålderdom och du kan få en tjänstebostad och allt sånt där, men du kan inte skriva, du får inte skriva, det hinner du inte. Vad skulle du säga då? Skulle du säga nej till en sån? Du känner att nej, men jag måste fortsätta.
Ja, det är alltid svårt att veta hur parallella verkligheter skulle se ut. Men jag blev nog... Jag fick det där ormbettet någon gång i 13-14 års åldern. Och jag hade kunnat tänka mig att göra många andra saker parallellt, men sen har ju visade det sig att man har ju inte så där våldsamt stor liksom jonglörskapaciteten då, utan man får försöka hålla sig till en konst. Jag skulle väl tycka det varit behagligt nu. Jag är 67 år. Om jag hade fullföljt mina läkarstudier så hade jag haft en väldigt bra pension. Det hade varit trevligt. Ja, ja. Men då hade jag inte skrivit de här böckerna. Nej, vi är tacksamma för att du gjorde det där valet. Jag tror mina patienter också i princip skulle vara rätt tacksamma. Men du säger ormbettet, minns du vad det var? Var det genom läsning eller genom att du själv började skissa på någonting? Eller vad var det som hände som gjorde att men det här är nog det? Nej, men det är klart att det är läsning, men det har också något att göra med att man får denna skriver någonting och upplever den otroliga tillfredsställelsen som det är att ge form åt någonting. Att någonting formuleras så att det sitter. Man kan hålla på skriva väldigt mycket smörja i hopp om att den här formen till slut ska visa sig. Göran Tunström skriver en enorm massa smörja under den här tiden. Jag häpnar alltså. Men över hur mycket skit du har skrivit eller? Nej, men samtidigt så när man har hans författarskap i ryggmärgen så känner man ju igen också hela tiden liksom små embryon till saker och ting som ska komma, va? Det är väldigt spännande. Men det ska sägas att detta är ett arbete som är precis i sin linda bara. Det kommer att ta lång tid. Man misstänker att det kommer och när arbetet väl är klart att man kommer att få se en väldigt massa olika Göran Tunström. Du visade en bild för mig igår. Man ser en smärt, välklädd ung man som var reseledare eller reseguide. Ja. Rhodos eller Kreta, nu minns jag inte vilket det var. Han såg ut som att han skulle kunna spela biroll i Mad Men eller något sånt där. Alltså det var väldigt svårt att se att det var Göran Tunström. Ja, eller lite James Dean-artad tycker jag på den här bilden. Ja. Då är han alltså 23 kanske eller något sånt där. Ja. Och har kuskat en del själv i den grekiska övärlden dessförinnan. Men lyckas få jobb för stjärnresor att guida turister mellan öarna. Och de är också nere i Egypten och de är möjligen i Libanon och sånt där också. Och det där är lite spännande. Den man som hela tiden ser sig som så alltså vid den här tiden ska jag säga stå i ungdomen, som ser sig som så ensam, så sårbar, så utanför. När han får de här turistgrupperna efter sig, då lever han upp. Och ja, det är väldigt mycket kärlekshistorier på de där gruppresorna kan jag säga. Stjärnresor 1962-63. Och då är charterturismen är ju helt ny. Ja. Och Grekland är helt liksom nyöppnad värld för svenskarna. Jo, det är en James Dean-figur. Men sen sker ju också något, alltså efter flera snabba, bara förbiglimtande möten med Lena så träffar han henne ju liksom på allvar här vid 63 ungefär. Och då finns det väldigt mycket från hans hand om deras resor i mellan öarna här. Och där infinner sig, tycker jag, ett slags poetiskt lugn
som sen svallar vidare i hans böcker. Och han bytte ju uttrycksform från poesi till prosa, eller han växlade ju snarare, men prosan blev ju hans uttrycksmedel mer och mer, tydligare och tydligare, större och större. Jo. Och vad kommer det sig då? Vad tror du var som gjorde att han, det var prosan som han kände att det var här? Jag tror han hade så mycket. Han var ju en genuin berättare och han hade så mycket som han ville få fram. Men vad som är intressant med hans första romaner, alltså väldigt många har ju läst Maskrosbollen. En oerhört charmerande, livfull roman som är lätt att älska. Romanerna som föregår den, eller den roman som föregår den som heter Karantän och den som kommer direkt efter som heter Familjeliv, de är otroligt märkliga. Väldigt spännande men också nästan ogenomträngliga. Alltså. Mm. Så det var ju inte så att han liksom gav sig det här berättar... svunget i våld. Nej. I och med Maskrosbollen, utan han fortsätter att skriva väldigt experimenterande, prövar åt alla möjliga håll. Han har skrivit en roman som nästan ingen har läst som heter Stormunnens bön, som utspelas i djungeln i Guatemala. Han skrev en märklig deckare också som jag har hemma. Ja. Hallonfallet. Jag vet inte riktigt vad det var för infall som han... Det var enligt hans egen utsago så att han ville dra sig undan sin svärmor ett antal timmar varje dag. Och då hade han detta som förevändning. Ja, okej. Den skrevs alltså på koster. Ja. Och skrevs tydligen väldigt snabbt och lätt. Ja. Och den är ju också charmerande, även om det kanske en, som deckare betraktat inte står sig mot de mera hårdföra. Nej. Men... Naja, men det finns, det ska bli ett sant nöje att följa i kölvattnet på Göran i den här, i det här projektet. Vi har skrivit att den här ska komma ut 24. Mm. Det kan man ju tro vad man vill om, men vi hoppas på det i alla fall. Vi pratade lite om att han sökte nya former och hamnade till slut. Prosan blev hans hem. Nu tror jag inte att du kommer att slå om och bli poet på heltid, men du har faktiskt, du begår en debut som poet nu efter alla dessa årtionden som prosaist. Så vi ger ut en bok som heter Jordens ansikte nu i början på nästa år. Och varför blev det poesi plötsligt? Vad var det som inte kunde uttryckas i prosa av det du ville få med i den här boken? Ja, alltså, som alla har jag väl fuskat lite grann i skymundan också med dikter, men det har aldrig känts riktigt som min form. Vi får väl se om folk uppfattar detta som poesi i regelrätt mening. Det är i alla fall... delvis är det ganska hårt bundna poetiska former. Till och med rimmat i vissa fall. Och annat är mera fritt, vindlande tankedikt. Men jag ville bland annat skriva någonting i en sträng formsekvens. Och det som det skrivs efter är den bönesekvens som kallas Rosenkransen. Mm. Får nästan berätta lite om vad det är för någonting. Det är böner som ska läsas i en viss ordning. Som ni säkert vet så är Rosenkransen en form av radband som används i katolsk bönepraxis. Och där man genom upprepade böner så att säga, stannar till vid olika ämnen, mediterar över olika händelser i evangelierna och även utanför evangelierna, och av egna, ska vi säga, inre behov av att skriva om vissa saker så
vill jag följa den här formen? Mm. Jag ska också säga att Jordens ansikte, det finns bilder i den här boken, ja, också. Det är ju två verk egentligen, ja, i, ja, ett. Och en impuls till det var en jag sitter och jobbar en del på det, ett ställe som heter Gunnerudsgården i Östra Ämtervik, där det håller till andra människor som sysslar med andra konstformer också. Och en hel vägg där upptas av snabbt skissade ansiktsporträtt av en ung konstnär som heter Katrin Westman. Och jag satt och tittade på de där ansiktena väldigt mycket. Och min första tanke var kanske att jag skulle vilja skriva någonting om varje individuellt ansikte. Men i nästa vända blir det så att det var själva myllret av ansikten. Mm. Alla dessa ansikten som tillsammans utgör Jordens ansikte. Och därmed blev det denna bok. Må den nu kallas vad det vill. Är det en poesi, är det en diktsamling eller vad är det? Men den har i alla fall en lyrisk form och icke-berättande form. Och den rymmer ju väldigt många olika element, både vad gäller myt, historia, passionsberättelsen, våld mot både människor, djur, kärlek och så där. Det är så att i denna strama form har du fått med väldigt, väldigt starka uttryck. Men det kanske är en förutsättning för att kunna arbeta med de här starka uttrycken, att formen tvingar en till en koncentration. Jo, alltså vissa av dem är ungefär som träskulpturer. Mm. Man kan antingen tänka på altartavlor eller man kan tänka på döderhultar om man vill. Mm. Men alltså de är skulpterade i något hårt material. Mm. Och jag tror inte jag kommer att skriva lyrik framöver. Nej. Det kan ju hända. Jag har alltid haft en önskan om att skriva sångtexter, men det lyckas jag inte heller riktigt. Du har försökt övertyga mig själv, ja, om. Ja. Men det, jag menar, jag är uppvuxen naturligtvis med väldigt mycket mer sånglyrik än boklyrik. Som Dan Andersson eller nej? Ja, faktiskt också. Men jag menar Dylan och, ja, ja, Leonard, ja, Cohen och, ja, och så. Så jag har alltid velat skriva sånglyrik, men jag har inte varit nöjd med det jag har gjort. Men det här är väl några av dem är faktiskt skrivna som regelrätta psalmer. Ja. Och i bästa fall är det också så att några komponistiska vänner jag har kommer att och försöka tonsätta dem. Så att vi får se. De hör kallelsen helt enkelt. Vad sa du då? Att de hörsammar kallelsen att, ja, sätta, ja, ja, musik till det här. Ja, ja, ja. Jag tänkte be er nu, vi alldeles strax ska avrunda, om det är någon som har någon fråga till Lars, och släng upp näven, annars så har jag en avslutande fråga. Men jag tänkte ge er chansen först. Men ni har bara 10 sekunder på er. Jag tänkte bara avsluta i sådana fall, om ni inte tar chansen, med att fråga. Innehållet i Jordens ansikte, det handlar ju mycket om tro. Tro är privata saker, så jag ska inte gå in allt för djupt i det. Men det är också naturligtvis du har ju blivit katolik, så att det här är också ett sätt att ge dig på både en katolsk form och in i en katolska trosuppfattning, eller hur? Mm. Det kan man ju lugnt säga. Och, ja, det är inte mycket mer att säga om det än att jag har ju alltid under stor del av mitt författarskap har ju liksom kretsat ju kring en sorts religiös problematik. Men nu har jag hittat en kyrkbänk att sätta mig i det och är glad åt det. Mm. Jag tror att vi får tacka för oss där. Det var väldigt fint att ni vill sitta och lyssna på. Och jag kan varmt anbefalla, naturligtvis, det är inte bara för att det är mitt arbete, utan för att jag tycker så. Att läsa nu, den finns att köpa här. Det kanske vi kan återkomma till. Men finns att köpa och få signerad om man vill. Och Jordens ansikte är beräknad utgivning i januari, så den kommer också snart. Sen får ni vänta lite längre på biografin om Göran Tunström, men det kanske ni kan tåla er. Men du har också fler idéer, vi har ju pratat om. Det känns som att du är inne i en intensivt skapande fas just nu faktiskt. Det får vi se. Det får vi se. Hur som helst, tack för att ni kom hit. Stort tack Lars för att du berättat.